Idag tänkte jag att vi skulle göra en unboxing på en Blackview DR650S-2CH, alltså 2 channel, det vill säga en kamera i fram och en kamera i bak. Till det här har jag lite tillbehör. Bland annat har jag då en PowerMagic Pro. PowerMagic Pro är ett kit för att koppla in kameran direkt in i säkringsboxen då, till bilen. Den används i parkeringssyfte egentligen. Det betyder alltså att när du går ifrån bilen så filmar den fortfarande under en begränsad tid då. Om man nu lämnar den på något köpcenter eller någonstans man tycker kanske är otryggt att lämna bilen om man vill se vad som händer med den. Eller bara filma rent allmänt när den är parkerad. Det finns lite olika alternativ eller olika val för den här. Man kan ställa in den här PowerMagic Pro så att den stänger av. Det vill säga när du stänger av bilen så börjar den filma. Men att den stänger av kameran i sig när den har nått ett visst volt på batteriet. Och det går att ställa in beroende på vad man har för typ av batteri. Om man har 12 volt eller 24 volt. Det finns även en timer. Det vill säga att den stänger av kameran efter kanske 6 timmar eller 12 timmar eller vad man nu tycker är rimligt. Eller så kör man båda två. Det vill säga att du ställer in kameran så att den stängs av efter 6 timmar. Eller om volten har sjunkit inom de här 6 timmarna så stängs den av. Finns ett diagram på baksidan som man kan ställa in beroende på vad man vill ha för typ av inställningar, hur många timmar man vill att den ska spela in och så vidare och så vidare. Och vad man då har för batteri och antalet volt. Så det är inställningsbart. Till den så får man även såna här fuse tabs som man kan koppla in till säkringsboxen och en valfri säkring i bilen. Och det är egentligen jag misstänker att den ena är för konstant ström och den andra är för ström som slår till när man slår på tändningen i bilen då. Så att den börjar filma direkt när man slår igång bilen. Det är ena delen. Sen finns det även PowerMagic Battery Pack. Som i grund och botten är samma sak, bara att den här kopplas in i cigarettuttaget i bilen. Så att den här prylen laddar man upp. Du kopplar in den i cigarettuttaget, laddar ungefär en timme. Och då har den laddat tillräckligt för att spela in i 12 timmar. Och den monterar man någonstans i bilen så att den är lättåtkomlig. Så du kopplar in den i cigarettuttaget och den andra delen in i kameran. Och sen finns det även lite USB-ingångar om man vill ladda telefon eller GPS eller vad som känns lämpligt att koppla in helt enkelt. PowerMagic Battery Pack. Sen har vi då själva kameran i sig. Blackview DR650S Over the Cloud. Som sagt den främre. Och en bakre kamera. Den främre kameran filmar i 1080p. Medan den bakre kameran filmar i 720p. Står även på sidan här. Och de filmar båda i 30 fps. Finns även inbyggd GPS och wifi. Och det finns en app som man styr kameran med egentligen. Ställer in alla inställningar och dylikt. Sen finns det även en Blackview Viewer för Windows och Mac som man kan kolla på sina klipp direkt på datorn. Och som sagt deras Over the Cloud-tjänst där du har tillgång till ett visst antal minuter uppspelning per dag och visst antal nedladdningar. Det står då även på den här sidan hur mycket man får när man har ett gratiskonto. Man kan då välja för den här Over the Cloud-tjänsten då. Man kan då välja att betala för ett konto månadsvis eller årsvis. Men det man får är 10 minuters live view, det vill säga att du kan se
i din mobiltelefon vad som pågår framför din bil trots att du inte är där. Du kan titta från andra sidan världen om du så önskar. Och du får 5 gigs cloud utrymme. Och du får 100 nedladdningar eller uppspelningar då per dag. Det kräver ju dock att den här kameran har något form av mobilt hotspot. Antingen om man har någon form av trådlös router i bilen, eller om man kör mobilen som ett mobilt hotspot. Men vill man ha en live view så måste man ha någon form av mobil router i bilen. Då tar vi och packar upp kameran och ser vad som finns på insidan. Där har vi de båda två. Snygg paketering faktiskt. Vi har den främre kameran, bakre kameran. Bakre filmar som sagt i 720p. Den främre filmar i 1080p. Båda i 30 fps. Och de har båda Sony-sensorer. Om vi börjar med att titta på den främre kameran. Stilren design. Enkel. Den är nog inte så lätt att se om man inte tittar noga i rutan. Den tidigare modellen hade lite krom och sånt där runt omkring linsen, och den här var i aluminiumfärgad bland annat. Men det har de ändrat så allting är mattsvart nu, så det blir betydligt svårare att se. Dessutom kör de med dubbelhäftande tejp istället för sugkopp. Och som alla säkert har problem med så ramlar ju prylar med sugkopp ner när det blir kallt. Man sätter upp dem och de sitter där någon minut kanske, så ramlar de ner. Och så värmer man upp bilen, sätter fast dem igen, men de ramlar ner i alla fall. Samma sak med GPS över hela köret. Så de här kör med dubbelhäftande tejp. Ett tips är att man värmer upp rutan, om man nu installerar det här i kyligt väder. Så värmer upp rutan med en hårtork eller liknande. Och sedan värmer du själva tejpen. Ta bort plasten och värmer tejpen, och så trycker du dem emot varandra. Den ytan du värmde upp på rutan och tejpen, så blir det som ett väldigt starkt klister. Så den tar inte vägen någonstans. På sidan så har vi en liten kontakt som det står open på, så öppnar vi den där. Då har vi DC in, uppe till vänster, ström in. Vi har en wifi-knapp eller en formateringsknapp, det vill säga håller man in knappen i 10 sekunder så formateras SD-kortet. Slipper man hålla på att ta in den i datorn eller gå in i inställningar och sådär, utan då håller man in den i 10 sekunder så formateras det. Och så har vi kontakten till bakre kameran då. Så om vi då lägger tillbaka den och tar och tittar på den bakre kameran, som är betydligt mindre. Den är också dubbelhäftande, precis som främre, och den har egentligen bara en ingång för att koppla kabeln från den främre till den bakre. Och det får man ju dra i bilen. Jag tänkte göra en annan video sen med hur man på ett lätt sätt kan dra en sån här kabel från dashcamen då och routa den bak till bakluckan eller bakre delen av bilen. Som sagt, snygg stilren design. Till det här så finns det ju då även ett litet accessory kit som följer med på botten av det här paketet. Så att för att inte skada de här så tar jag ut dem och ställer dem åt sidan. Så där. Och så lyfter vi på den här. Så har vi ett litet accessory kit här på botten. Den upp och ner bara, så får vi ut den. Också snygg och prydlig box.
flertal olika grejer. Vi häver ut det. Vad har vi här då? I det här så har vi DC-in-kabeln från cigarettuttaget till främre kameran. Om man bara vill ha det på det sättet. Vi har lite andra tillbehör. Vi har en panelverktyg för att lossa lister och så i bilen. Vi har lite dubbelhäftande tejp. Om man nu skulle behöva flytta på kameran så har vi det. Både till främre och till den bakre kameran. Om man nu behöver flytta på det. Det följer med en micro SD-kortsläsare. Ja. Snyggt. Och sen så har vi lite såna här cable clips. Det ska bli en snygg och stilren installation. Så kan du sätta fast dem i rutan och så routar du kabeln igenom. Blir snyggt och prydligt i slutändan. Och det följer med då ett par stycken till synes. Så man har nog gott om det. Det var det som följde med i paketet. Nej just det, vi har den här också. Vi har ju självfallet kabeln från främre delen av bilen till bakre delen av bilen. Och den här är väldigt lång så att den räcker för mer än den vanliga normalkombin. Sen har vi då självfallet en manual till den här. Bra idé att läsa så blir man inte förvirrad. Till nästa video så kommer jag att installera kameran och använda mig av de här tillbehören då. PowerMagic Battery Pack och PowerMagic Pro. Och se lite hur det funkar. Sen så kommer nog lite clips ifrån mig, från trafiken med den här kameran. Så man får se hur kvaliteten är helt enkelt. Tack för att ni tittade.